شالوم شالوم بيتسب إخزابير أملاخ كما يسأنيحكم إزبلة أكال نزبلة سماعة تزبل البروغرام ناي Hejsan Guds församling, Guds frid vare med er. Det här är det bästa ordet för den bästa dagen. لوم نكافولك الحجي نملواتنا نأمن دبلي. Och dagens ord det är: lita på att din förändring är ju nu. ريخم بروخات هحدا جيزي لو تنا خبانا أزيو روح كويني يتسمعنا. Ibland kan vi känna att vår förändring är långt borta från oss. نلو تنا نرحقون نقربون نحناينا. Det som gör att vår förändring är nära eller sen, det är vi själva. انت دا أتصبح يزلو تبل نحركون كالو تخان تصبح. Så om du ser det imorgon jag ska förändras, då är din förändring imorgon. انت دا نحنا دا ما أسكن لوت عند حريل كا ما أسونا يتلوت أنيخا. Men om du ser, hur ska jag ändras? Då kommer inte heller förändringen vara också på samma sätt. انت دا لو تخان عمتا حسيب كيان عمتا يخاط لوت. Så om du funderar på att din förändring är nästa år, så kommer det vara nästa år. أملاك كن حجة لوت يدلي. Men Guds vilja att du ska förändras nu. مغنيات لوت بحسابي تجمر. Det är för att förändring startar i ens لوت tankar. وشت إيدي جمر. Förändring sker inifrån. لومي كمان عين زحزكم قداي كم تلوت أمر. Så lita på att idag på alla sätt som fångar att ni kan förändras därifrån. من هالباش زي تدليو بحري لمدة تقاطعات إركم خون. Det kan vara beteende eller vana som ni har som ni inte tycker om. يأخلوكم سلة قداي مبكاي. Så ni behöver inte gråta längre över det. لومي بأمنة نزيد جرزت هلويت قولي إلكم دول. Så idag stå genom tro och säga att du förändras från det. مخنيات مسحف كزارب كله إبراهيم 10 حدا تقص حدا. Så när vi kollar i Hebreerbrevet kapitel 11 vers 1. እምነት ግናነት ተስፋ ዝግበሮ ርግጽ ምግባር ናይት ዘይርአ ነገር ምርዳያ. Det står: tron är en övertygelse om det man hoppas, en vishet om ting som man inte ser. አፍትና እንግሊሽ ግን እምነት ግና ይሉ ጥራሕ ደይኮነ ድዛረብስ ሕጅ እምነት ኢሉ ኢዲ ጅምር. I den engelska översättningen står det tron nu, förklarade. እምነት ጽባሕ አይኮነን. Tron är inte imorgon. እምነት ተስፋ አይኮነን. Tron är inte hopp. እምነት ሕጂ እዩ. Tron är nu. አምላኽ ከም ዝልውጠኩም Att Gud förändrar er. ንጽባሕ ኣይትእመኑ. Vänta inte på det att det är imorgon. ሕጂ እመኑ. Lita på att det är nu. ካብቲ ዝሓዘኩም ነገር ከም ትወፁ Från det sak som håller er, att ni ska komma ut från det. ንሕጂ እመኑ. Lita att det är idag. ሕጂ ለውጥኹም እመኑ እሞ Lita på att er förändring är nu. ሕጂ ናይ ለውጥኹም ስራሕ ኣብ ሂወትኩም ክጅምር እዩ. Då kommer förändringens verk börja ske redan nu. ምኽንያቱ እምነት ሕጂ እዩ. Och det är för att tro är nu. ንኣምላኽ ኩሉ ይከኣሎ እዩ. Allt är möjligt för Gud. ንሕጂ ዝኣምን ከዓ ኩሉ ይከኣሎ እዩ. Och för den som tror nu så är det allt möjligt också. ንኽትልወጡ ሕጂ ምእማን ይደድልየኩም. Så det enda ni behöver är att du har tro till att din förändring är nu. ንኽትስኡ ሕጂ ምእማን ይደድልየኩም. Det enda ni behöver lita på att ni reser upp er nu. ክንደይ ግዜ ወሲዱ እቲ ጉዳይ ብዘየገድስ. Det spelar ingen roll hur lång tid det har tagit. ክንደይ ኣባላሽሎ ብሂወትኩም ብዘየገድስ. Det spelar ingen roll till vilken nivå du har förstört i ert liv. ንለውጢ ሕጂ ደወሉ. Men stå fast för förändringen nu. ጽባሕ ዝብሉ ሰባት Människor som ser imorgon, ጽባሕ እውን ጽባሕ እዮም ዝብሉ. de kommer också se imorgon, imorgon. ናይ ሕጂ እዮም ዝዕወቱ. De som ser nu, det är de som lyckas. ንተኣምነሉ ነገርስ ሕጂ እመነሉ. Det som du har tillit till, lita på det nu. ንለውጥኻስ ሕጂ እመነሉ. Så lita på din förändring nu. ካልኦት ካብ ትለወጡ ንስኻ ደይትልወጠሉ ምኽንያት የለን ሕጂ ከም ትልወጥ እመን. Även när andra förändras, det finns ingen anledning att du inte ska förändras. Så lita på det nu. በኢየሱስ ስም ናይ ጸሎት ህይወተይ ሎሚ ሕጂ ተለዊጥ ይበል. Så börja proklamera i Jesu namn mitt böneliv, allt som jag vill se i mitt liv ha förändring nu. ከም ዝተለወጠ ሰብ ኮንካ ፕላን ግበር. Och börja planera som en person som har fått se sin förändring. ናይ ጸሎት ህይወትኩም ተለዊጡ ክጸንሐኩም እዩ. Då kommer ni få se era böneliv förändras. በኢየሱስ ስም እዚ ባህር እዚ ኣባይ ካብ ሎማ ኣይሰርሕን ይበሉ. Så börja säga i Jesu namn, det här beteendet ska inte ha någon makt över mig från mig idag. ሕጂ ግዝኣት ናይቲ ልምዲ ካብ ህይወትኩም ክብታኽ እዩ. Och då kommer ni få se hur det förlorar sin makt över era liv från den stunden. ኣምላኽ ተስፋ ክትገብሩ ዘይኮነስ ሕጂ ክትኣምኑ ይደሊ. Gud vill inte att ni ska ha hopp till saker, utan att ni ska tro till det nu. ሕጂ ናይ ለውጦም ጊዜ እዩ. Så nu är er tid för förändring. ንስኹም ክቡራትን ብሉጻትን ኢኹም. Ni är värdefulla och segrare. ሻሎም. Guds frid.